och välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Idag så tänkte jag att man skulle göra något ganska kult, ganska inspirerande. Jag låg i sängen med och såg på YouTube och så sa jag att Amalia hade kommit ut med en ny video. Tänkte att vi skulle testa ut det. Och då tänkte jag att vi skulle mala. Hur malte Mona Lisa, men så flink är jag alltså. Så jag tänkte att sen jag ska mala då. Kanske jag är ju ganska fan av ananaser, så kan jag ju kanske mala ananas. Och jag tränger ju mig ett nytt bild på rummet mitt, för jag har ingen bilder. Eller jag har bara två som jag har lagt själv. Men jag vet inte vad som ska ha. Den, eller den, det är liksom, den är lite mer avlången. Den är lika, jag vet inte lika bränn igen. Nej, det kommer vi kanske se ett halvt öga. Men kanske vi ska prova med den. Jag är lite osäker på vad färger jag ska ha, om jag ska ha sådana knasch sådana färger liksom. Att jag får en rosa ananas. Eller kanske en gul ananas. Jag vet inte. Ska vi pröva det. Det är ju ganska kult med rosa ananas då. Okej, nå tror jag har funnit rätt stilling. Dere kan kanske inte se mig, men det är för att enten eller så blir det liksom... Det var en väldigt dum stilling, men vi prövde. Så jo, det såg ju fan av mig dritenkelt ut. Men jag är egentligen inte så flink att mala. Så hur ska vi starta detta då? Kanske vi ska se på ett eller annat. Finna telefonen. Manamana. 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 Tror jeg er gal. Sa jeg ikke kunne male? Jeg tror dere bare må gå inn på Amalie sin og se, fordi... Det ble kanskje litt bedre enn... Mine. Det er jo dritslitt, så jeg får jo krampe i tjerna mine. Kanskje jeg skal ta den? Kanskje det blir bedre? Skulle jeg ikke bare... Det er jo dritomt da. Beklage. Men her jeg må bare bruke den der penselen, fordi at det var jækla slitsomt, og jeg fikk kjempevondt i beina mine, og jeg suger til meg å la så. Ja.
trummorna. Herregud. Bam! Så är det bara det jag färglägger in i då. Jag får krampa! Det gör dritont. Fan, jag får maling på golvet. Manamana! Hello? Okay, just a second. It's for you. Manamana. Manamana. Kass årstallet med 2019. Okay. 1. Och det här, vet inte om du kan se att det är en ananas, men jag syns det var bra med lite hår, signatur här är autografen min. Och den är special. Då kommer jag inte ta screenshot av den, för då kan jag få bot på 14 miljoner. Och då får heller inte lov att screenshotta hur det ser ut, för detta här inte varit lika mycket som Mona Lisa i Kisar Malt. Är det Edvard Munch? Jag dritmig ut med det. Se meg. Voila! Vi bare tar vekk det som er der. Sånn. Og så bare sett med den der. Hæ? Oh my god! Jeg har fått ny pynt. Og ser dere at jeg setter seg en gris? Jeg skal gå i dusjen nå. Og så skal jeg redigere. Ja. Så snakkes vi i en annen video. Og før dere krysser dere ut av denne videoen her, så vil jeg at hadde jeg satt pris på om dere likte videoen og abonnerte. Så snakkes vi. Manamana. Ha det!